Varför man ska använda Free Trailer är ju för att det är ett väldigt, väldigt enkelt sätt att transportera sina saker utan att man behöver äga någonting, behöver inte sköta service på trailrarna och de finns väldigt lättillgängliga. Så det är lätt att komma med bil och hänga på dem. Fördelarna är ju någonting som både jag och mina kunder är väldigt förundrade över. Hur går det här ihop? Vi får ut vårt budskap, vi får in nya kunder till butiken. Kunderna får ett väldigt billigt släp. Så det är verkligen en win-win för alla parter. Och Free Trailer behöver ju inte ha de fasta utskänkningsställena heller, utan kan vara lite mobila och kanske inte ha så mycket bemanning. Så att, mycket bra genomtänkt förhållande. Jag tycker man ska rekommendera Free Trailer till andra för att det är väldigt enkelt. Det finns på många olika ställen. Vi är ett ställe, Lidingö Förrådscenter på Lidingö, men det finns över hela Sverige. Så att köra en soffa från A till B blir så mycket enklare, förutsatt att du har en dragkrok såklart.